Hej och välkomna! Idag ska vi snacka om något riktigt grundläggande mänskligt. Empati. En förmåga som vi alla tror att vi har koll på, men är det verkligen så enkelt? Den här har du ju hört 100 gånger, eller hur? Att man ska gå 1 mil i någon annans skor för att förstå dem. Det är liksom standardinställningen för vad empati är för de flesta av oss. Men, och det här är en ganska stor tanke, tänk om hela den där idén är fel. Tänk om det där med att gå i andra skor faktiskt gör att vi missar poängen helt och hållet. Okej, så vad är det vi tror att vi gör när vi är empatiska? Jo, den vanligaste modellen, den som de flesta av oss kör på ren autopilot, kallas för simulationsteorin. Och idén är ganska enkel. Vi använder helt enkelt oss själva som en slags mental testdocka. Vi kör en simulering i huvudet. Okej, om jag var med om det här, hur skulle jag känna? Och sen bara antar vi att den andra känner likadant. Det är precis som filosofen Alvin Goldman säger. Vi försöker sätta oss själva i den andres mentala skor. Men märker du, det handlar hela tiden om oss själva. Ganska egocentriskt egentligen när man tänker efter. Och det är här modellen börjar knaka i fogarna. Det finns nämligen en ganska stor fundamental brist med det här sättet att tänka. Och jag har ett klockrent exempel som visar exakt vad jag menar. Okej, tänk dig att du hatar att cykla när det regnar. Alltså verkligen avskyr det. Det är kallt, du blir dyngsur, det är bara eländigt. Men så har du din kompis, hen älskar att cykla i regn. Tycker det är helt fantastiskt, liksom en kick. Hen känner sig levande. Okej, frågan är nu, om du använder simulationsteorin här, alltså om du föreställer dig din känsla av att cykla i regn, kommer du någonsin att förstå hens glädje? Nej, absolut inte. Det enda du förstår är hur du skulle må i den situationen. Du missar hela poängen med din kompis upplevelse. Och det är här vi kan se skillnaden svart på vitt. Om vi ställer simulationsteorin mot ett helt annat sätt att se på saken, då blir det tydligt. Det handlar om att flytta fokus. Helt och hållet. Från jag till du. Precis som filosoferna Galler och Zahavi säger. När jag projicerar min egen simulering på dig, då förstår jag ju bara mig själv. I dina kläder visst, men fortfarande bara mig själv. Jag förstår inte nödvändigtvis dig. Så, om vi ska slänga ut simuleringen som vårt förstahandsval, vad ska vi använda istället? Jo, nu blir det lite filosofiskt, men häng med. Svaret finns i ett begrepp som heter intentionalitet. Det låter krångligt, men det är det inte. Det betyder bara att vårt medvetande alltid är riktat mot något. Du bara känner inte, du känner något inför något. Du bara tänker inte, du tänker på något. Det finns alltid ett vad. Okej, tillbaka till vår cyklande kompis. Hen har en upplevelse. Och den upplevelsen är riktad mot regnet. Regnet är själva objektet för hens känsla. Och här är hela skiftet, hela grejen. Riktig empati handlar inte om att du ska rikta din uppmärksamhet mot regnet. Nej, du ska rikta den mot hens upplevelse av regnet. Förstår du skillnaden? Ditt fokus är inte på själva saken, utan på hens relation till saken. Okej, det här kanske känns lite flummigt och teoretiskt, men det är faktiskt en konkret färdighet man kan träna på. Och allt börjar med att medvetet parkera sina egna grejer. Så för att kunna lyssna på det här sättet måste du aktivt lägga undan några saker. Din egen åsikt, dina egna liknande erfarenheter. Du vet, det där hände mig också. Impulsen att omedelbart lösa problemet och dina favoritteorier om varför de känner som de gör. Man kan se det som att man mentalt sätter allt det där inom en parentes för att ge plats åt den andra personen. Tänk dig det här, ett lite knasigt exempel för att göra det supertydligt. Någon är helt panikslagen för att det står en enhörning i hörnet. Du ser ingen enhörning, men det spelar ingen roll. Du behöver inte se enhörningen för att kunna förstå och bekräfta deras upplevelse av rädsla. Och det här är viktigt. Det är inte meningen att man ska gå runt och göra så här i alla samtal hela tiden. Se det mer som att träna frisparkar i fotboll. Man isolerar en specifik del för att bli bättre på helheten. Ju mer du övar på det här fokuserade lyssnandet, desto bättre blir du i alla dina samtal. Så, vad leder det här till i praktiken? Jo, det här är grunden för att faktiskt kunna skapa äkta kontakt med andra människor. Du känner säkert igen det här.
Du kommer hem från en riktigt tuff dag. Du är stressad, du vill bara ventilera. Och personen du pratar med hoppar direkt på lösningarna. Men du borde göra så här. Har du testat det här? Visst är det frustrerande? Det är för att de helt hoppar över det allra viktigaste steget. Att först bara förstå. Så, vad ska vi ta med oss? Jo, att sann förståelse inte handlar om att simulera. Det handlar om att vara närvarande. Det handlar om ett medvetet skifte i fokus från dig själv till en andra. Och den här färdigheten, den är själva grunden för att kunna hjälpa, för att kunna skapa kontakt och för all meningsfull kommunikation egentligen. Så, jag vill lämna dig med en utmaning. I ditt nästa samtal, försök att vara uppmärksam. Kan du notera det där ögonblicket, det exakta ögonblicket då du slutar lyssna på den andra personen och istället börjar lyssna på rösten i ditt eget huvud?